Programmet presenteras av Ownit Bredband. Ja, jag heter Claes Svahn, journalist på Dagens Nyheter och har intresserat mig för konspirationsteorier sedan mitten av 70-talet. Jag var sådär 16 år ungefär. Och det är så här att de flesta människor är ju inte så beroende av konspirationsteorier, men vi påverkas alla utav dem. Men i vardagen betyder det inte särskilt mycket egentligen för oss. Men då och då så tillhör vi alla dit och stöter på de här teorierna, om inte annat så på nätet. Och den övergripande teorin utav alla, det är egentligen att det finns en hemlig maktelit då, som styr världen. Och det här är en undersökning som gjordes då för ett par år sedan bland 1247 väljare i USA och ett opinionsinstitut då, som är knutet till Demokratiska partiet. Men det säger lite om ändå vad folk är beredda att tro på. Och det här kom då in, kan man säga, i populärkulturen 1993 med Arkiv X och Chris Carters serie. Och jag märker ju då att när jag uthåller föredrag på skolor, inte minst, så stöter jag ju ofta på folk som har sett den här serien eller kan förhålla sig till serien på något vis, att sanningen finns någon annanstans. Sanningen finns där ute och inte kanske just där vi vanligtvis vill tro. Och under de senaste 20 åren kan man se tydligt då hur internet har spelat en enorm roll i det här och att filmer och tv-serier också då påverkar oss. Och känslan av att makten inte längre ligger nära oss har blivit väldigt påtaglig bland många unga, inte minst då. Vi väljer ju alla vilka röster som vi tänker att vi vill lyssna på. Och förr i tiden var det mycket enklare. Då hade vi en påse med olika röster som vi valde att söka oss till. Och som vi valde också att tro på eller att möjligtvis så ifrågasätta. Men detta har ju förändrats. Det är ett annat medielandskap idag. Och idag så är det helt nya röster som har kommit in vid sidan av de här ordinarie vanliga rösterna. Och det är ingen tvekan om att den här mångfalden har gjort det mycket enklare för folk att tro på det man innerst inne tror på eller där man kanske känner att omgivningen är beredd att tro på. Det som ligger närmast en själv helt enkelt. Det finns en väldigt tydlig fiende då när det gäller just konspirationsteoretikernas deras värld. Och det är etablissemanget och det är ju bland annat jag då, journalist, politikerna, forskare, myndigheter och så. Och när jag gjorde det här bildspelet då hade jag ett tag en annan person här faktiskt. Och jag tänkte, vad fasen också, är det här verkligen en politiker eller är det kanske så att han borde placeras på andra sidan bland konspirationsteoretikerna? Så jag plockade tillbaka Angela Merkel i alla fall. Det är nog tydligare, det blir mycket enklare och världen ska inte vara för svår att förstå. Idag hörs ju tvivlarna, va? Konspirationen, den här som finns och odlas då på nätet framför allt, va? Den är ganska diversifierad, de här konspirationsteorierna. Så vad tror vi på då? Eller vad tror vi inte på? Om man ska titta lite närmare på det. Ja, till exempel då förintelsen. Så är det ju så att för några år sedan så gjordes en undersökning bland 53 000 människor i 100 länder. Och 54% hade hört talas om förintelsen. Det är alltså 46% som inte hade gjort det. Och 33% hade hört talas om den och tyckte att den verkade sannolik. Så det är alltså väldigt många som inte överhuvudtaget tror att förintelsen har ägt rum. Så den lever ju då ett gott liv på nätet. De här tankarna lever ju där. När tsunamikatastrofen inträffade den 26 december 2004 och närmare 300 000 människor dog, så skrev India Daily den här artikeln bara några dagar senare. Där man menade då att det var ett atombombsförsök från någon västmakt, och sannolikt USA, som hade utlöst den här jordbävningen under vattnet och skapat tsunamin. Sannolikt för att döda muslimer som en hämnd för 11 september-attentaten. När någon politiker eller en högt uppsatt person, någon kändis, dör under dramatiska omständigheter, så är det väldigt svårt för många att tro att det är så enkelt så att ett amfetamindrogat fyll och gjorde det här i stundens ingivelse bara av en slump. Jag har inget svar på Palmemordet. Jag vet inte vad som är sant och inte sant här. Men många väljer snarare att se då walkie-talkie-spåren, Sydafrika-spåren, kurdspår, PKK och allt detta som en mycket enklare förklaring. För det passar bättre in i deras världsbild. Va? Och samma sak hände när prinsessan Diana dog i en bilolycka 1997. Och 1615 britter tillfrågades år 2013
Och då var det 38% som ansåg att det inte var en olycka. Vi har svårt när de här kända stora personligheterna går ur tiden under dramatiska former att bara tro att det kan vara en slump, en enkel olycka eller någonting som bara råkar inträffa. Vi vill inte ha världen på det sättet. Det finns ju andra mindre allvarliga konspirationsteorier. Det här är Charles K. Johnson som jag träffade i öknen utanför Los Angeles 1980. Här pekar han och visar mig hur platt jorden faktiskt är. Och faktum är att jag håller med honom. Alltså. Det var platt så in i bomben däråt. Det intressanta med Charles var att han hittade inte bara på det här utan hade också ett tankemönster kring detta. Det var NASA som hade lurat alla nämligen. Och NASA står högt i kurs, eller inte högt i kurs som man nu ser det, bland konspirationsivrarna. Estonia 1994, då var jag etta-redaktör på Dagens Nyheter. En av de mest dramatiska nätterna jag har varit med om. Var det en bomb ombord? Många tror så. Vetenskap och folkbildning då, vi har ju Karin här från Vetenskap och folkbildning. Hon kan säkert svara på detta senare. De gjorde en undersökning då för några år sedan bland 1113 svenskar. Och då var det så att 3% var beredda att tro att Estonia nog sprängdes av en bomb. 5% var beredda att tro att det var George Bush som låg bakom 11 september-attentaten. Och 6% att månlandningen bara är filmad i en studio i Hollywood. Eller Nevadaöknen på Area 51. Vi älskar konspirationsteorier. Vi har svårt att låta bli att klicka på dem när de dyker upp på nätet. Och under valkampanjen nu då, i höstas så finns den här bilden då, i omlopp på Hillary Clinton. Som har någon konstig apparat på ryggen. Som sannolikt då var ett sätt för henne att få information för att kunna svara på alla svåra frågor. Hon var smart, hon hade fixat detta va? För att hon skulle kunna slå då Donald Trump. Nu gick det ju inte riktigt så. Då, va? Men den här konspirationen är ganska kul för att den fanns även 2004. Då George Bush då, som inte pickas ut som någon smart kille utan snarare som någon som var tvungen att ha detta. Han var fjärrstyr för att kunna klara frågorna. Och George Bush, han har alltid legat dåligt till alltså, i de här konspirationslägena. Men, den här bilden spreds 2002 och den är fejkad. Men vadå, den är ju rolig så vi kommer ihåg den. Samtidigt då så framställs George Bush som ett geni. Som har ju då skapat den här attacken mot World Trade Center och Pentagon och så vidare. För 11% av amerikanska folket i en undersökning då, 2013 var beredda att tro att det var han och hans regering som skapade detta. Smart och dum va? Det gäller att vara både och. Alltså vi tror inte på det enkla. Det är ganska lustigt egentligen. Utan vi uppfattar snarare att det komplicerar det mer sannolikt. Vi vill se en plan bakom allt som händer. Och inte en blind slump. Vi hatar slumpen. Och vi tror på det vi redan tror på. Och vi ändrar inte gärna åsikt. Och så är det. Sådana är ni. Sådana är vi. Sådana är alla. Alltså det här med konspirationsteorier och konspiration. Ordet är rätt så gammalt. Ni ser 1585 då, enligt NE då. Så kom det här, men det finns ju långt tillbaka i tiden. Men Julius Caesar, han mördades genom en konspiration. Vi pratar alltså om flera tusen år tillbaka i tiden här va. Men tittar man på ordet konspirationsteori så ser ni att det kom sent på 60-talet. Ett sent påfund alltså. Vad hände då? Vad hände i början på 60-talet? Vad hände då? Definitivt va. Och det skrev Stockholms-tidningen om. Kennedy död. Pistolattentat. Det blir ju inte alltid rätt på den tiden heller. Men i alla fall, så var det. Och då skapades konspirationsteoretikerna som grupp kan man säga egentligen. Då trodde, ett år efter mordet, trodde 87% att det var Lee Harvey Oswald som hade mördat Kennedy. 2005 trodde 75% på en konspiration. Och idag ligger det ungefär på 50-51%. Oliver Stones film JFK 1991 fick nog det hela att svänga ganska ordentligt till konspirationsteoretikernas förmån. Och det är inte vad som sägs alltid, det är vem som säger. Det här är ett mejl från en kille jag har kontakt med som säger att han vet inte om jorden är rund. Den kan vara platt, för NASA säger att den är rund och då vet de fan. Alltså. Jag jobbar ju med snabba nyheter, eller nyheter som jag kallar dem. Man sitter i ett östrängt av information va? Och den första informationen man får in då som journalist är inte alltid den bästa. 2008 fick jag ett tips om att en man hade fallit 6 meter från läktaren under en White Snake-konsert. När jag kollade upp det hela så visade det sig att det var en man som hade halkat i en korridor. Vilket var skönt då.
Fick en annan tips om att en yxa hade slagits i skallen på en kille i Kramfors. När jag kollade upp det så visade det sig att det var en man slagen med en pinne. Och mycket tragiskt, 2008, AIK ihjälskjuten av en bilist efter en fotbollsmatch. När jag kollade upp det så var det Hammarby-supporter lätt skadad av. Också det är väldigt tråkigt givetvis. Det gäller att inte skriva för fort. Man måste hinna tänka efter också. Allting skriver vi inte om. Va? Det här är K-strimmor, kondensstrimmor från flygplan. Det bildas av vattenånga som fryser till små ispartiklar efter flygplan. Det gör det på alla flygplan under vissa omständigheter. Inte alltid. Ibland. Vissa höjder, vissa omständigheter. Men det finns en hel grupp på nätet som sysslar med chemtrails. De menar att det här är utsläpp av kemiska medel som ska påverka oss på jorden negativt. Då. Det här är ett forum. Alla myndigheter ljuger om det här. Regeringen, Luftfartsverket, Naturvårdsverket och alla journalister är tydligen tystade. Den här lilla gruppen då, som är en ganska aktiv grupp, menar att om man ångar ättika ur en burk så kan man skydda sig mot de här kemiska chemtrails. Vad vet jag? Har inte testat det. Det kan säkert funka. Det är inte alla då, det är inte bara unga vildhjärnor som tror på detta. Det här är ju en miljöpartigruppledare i Vingåker, Pernilla Hagberg, som gick ut då, det här är från Aftonbladet, och sa att det var CIA som sprutar de här giften över oss. Och regeringen också la hon till dessutom. Det är ju detta ingenting nytt. Alltså. Det här är ett klipp från 1919, då man såg kondensstrimmer från flygplan. Inte kanske inte första gången, men bland de första gångerna. Då. Och då beskrevs de på samma sätt som chemtrails-ivrarna berättar idag. Långa strimmer som spred ut sig över hela världen, i princip tyckte de var. Hela himlen var full med dem. Då fanns inte en CIA. Alltså konspirationsteorierna, de strävar efter att göra tillvaron begriplig. Vi måste förstå vad som händer, vi vill fatta vad som händer. Och så hitta förklaringen då i kedjans slutpunkt. Men alla länkar däremellan, det är inte så noga med dem alltid. Jag ser detta som de maktlösa sätt att beskriva sin egen vanmakt. När man känner att man inte själv kan påverka längre, då vill man hitta förklaringar på andra sätt. Och viktiga byggstenar. Saknar man information eller finns det luckor i ett resonemang, då kan man bygga en konspirationsteori på det. Om polisen inte kan berätta exakt vad som hände natten när Palme sköts, då är något fel. Främsta bränslet, avståndet till makten, för lite information eller för mycket information, rykten, hemlighetsmakeri. En av de teorier jag har sysslat kanske mest med och tittat närmast på, det är: har vi landat på månen? Det är alltså väldigt många som misstänker att det nog inte var så. Mellan 6-7% av amerikanerna säger att det har vi nog inte gjort. Och 9% säger att de inte är säkra. Så det är en stor grupp människor som tror att det filmades på Area 51 kanske i någon studio. Och de svenska siffrorna enligt Vetenskap och folkbildnings undersökning ligger på samma nivå. Vad säger man då? Ja, det finns inga stjärnor på bilderna från månen. Det borde vara stjärnor där. Det är mitt ute i universum. Herregud, ingen luft i vägen. Var är stjärnorna? Det är därför att när man använder kameror på månen, det är väldigt ljust. Alltså. Det är ljus sand. Solen lyser utan någon atmosfär. Oerhört mycket ljus på alla som är där. Då bländar man ner och då fastnar inte stjärnorna på bild. Men med dagens teknik har man kunnat plocka fram faktiskt då stjärnor på några av de här bilderna, trots allt. Om man nu planerar för det 1969, då kanske man ändå säger att då låg de verkligen i framkant om man la in de här stjärnorna då i efterhand. Varför vajar flaggan? Ja, för att det blåser, säger konspirationsivrarna då. Om det är en studio då, hur blåser det då? Ja, jag vet inte. Okej, men i alla fall. Nej, det blåser ju inte på månen. Men de har ju satt upp flaggan då i en liten stång. Det här är ju kittet de har med sig då för att kunna sätta upp flaggan. Så den hänger ju där väldigt fint på en arm så här. Och när den rör på sig, då har det varit en astronaut där och rört vid den. Det kan man se på de filmer som finns då. Varför ser man detaljer då, trots att de står i skugga? Här kan man tycka då att jättemycket ljus, det borde vara kolsvart här egentligen. Om man tar en bild i motljus på jorden så borde det bli alldeles mörkt där. Men så funkar det inte ens på jorden. Om du går ut på en sandstrand och tar en bild så upptäcker du att stranden kastar tillbaka väldigt mycket som står speglar, helt enkelt, ljus mot dig. Så man kan se de här detaljerna även där. Ett annat sånt här, en idé man har kring månlandningen är att skuggorna faller åt fel håll. Ni ser att skuggan där borta på månlandaren faller lite så. Och skuggan här på stenarna faller lite så.
Det måste ändå visa att det här är en studio med olika lampor som lyser liksom på olika håll. För er som följer kvalitets-tv kunde se Erik och Mackan lösa det här. Här är en artikel från Aftonbladet. Christer Fuglesang och Erik och Mackan byggde upp en molnmiljö med alla de här kullarna och så. Och satte på en lampa som solen. Och det blev exakt så här. Skuggorna föll åt olika håll. För det lutade åt olika håll helt enkelt. Vill man kolla upp saker kan man göra som jag. Träffa astronauterna. Det är Ed Mitchell, Bill Anders och Charles Duke. De har varit på månen två av de här grabbarna. En har flugit runt månen. Jag har pratat med dem. Ja, vad är det värt? De kanske ljuger. Jag har pratat med Alexej Leonov som skulle bli den första ryssen på månen. Om inte deras månprogram hade havererat. Han blir först att göra en rymdpromenad istället. Han säger till mig att hade vi vetat om att de hade fejkat detta hade vi aldrig hållit tyst om det. Nej, så är det. Jag träffade Don Gray som jobbade i Australien med att ta emot signalerna från månen. Den första sändningen därifrån, tv-signalerna. Och han säger att de kom från månen. Jag har varit över i USA. Jag har grävt i NASAs arkiv med Jim Åberg. För att leta efter bilder som kan avslöja någonting fejkat. Hittade inga. Och det finns ju bilder idag från sonder som cirklar kring månen. Som visar hur det ser ut på landningsplatserna. Och så kan man ju fråga sig. Kan alla hålla tyst alltså? Det är ju oerhört duktigt i så fall. Va? Och det finns alltid någon långt ner i hierarkin som inte har någon orsak att hålla käft. Vem bär du skräpet? Alltid någon som vet svaret där också. Nu ska vi se. Den hade dött. Men okej. Okay. Vi kör så här. Det finns ju riktiga konspirationer också. Självklart. CIA jobbade i många år med att försöka döda Fidel Castro på Kuba. Genom att förgifta hans cigarrer till och med. Men de lyckades ju inte. Han vann faktiskt över CIA. Och så finns det en operation som heter Operation Northwoods 1962. Som är en konspiration som går utanpå allt ni kan tänka er. Va? Och när man läser om den så fattar man var alla 11 september-förespråkare har fått sina idéer ifrån. Va? Några de högsta militärerna i USA knåpade ihop en idé om hur man skulle skapa en vilja bland det amerikanska folket att ställa upp på ett anfall mot Kuba. Det här var vad man tänkte sig. Va? Spränga fartyg i Guantanamo-basen, fejka attentat mot astronauten John Glenn, låtsas skjuta ner ett eget passagerarflygplan, va? Förstöra militärplan på flygplan, sabotera egna skepp, skadeskjuta kubaner i USA, anfalla basen och producera fejkade lister på dödade. Sänka flyktingsfartyg på väg mot Florida. Han blev avskedad, den här som låg bakom detta, av John F. Kennedy. Några dagar senare. Men detta tänkte alltså amerikanska höga militärer faktiskt som en idé ändå. Så frågan är då. Kvittar det inte lika om vi tror på det här eller inte? Alltså det är så här att extrema åsikter polariserar ju oss människor i ett land. Det är inte så bra. Och misstron minskar också respekten då för alla våra styrande organ och politiker. Det kan vara berättigat ibland. Va? Men. Och det minskar också viljan att rösta. Det spelar ju ändå ingen roll. Eftersom de som sitter där uppe ändå inte är för våran del. Alltså det är oerhört lätt att påstå en sak. Och betydligt värre att bevisa eller motbevisa den. Och jag tycker kanske att det vore på sin plats då att vi gör som när Göran Persson initierade 1997 att skriva en vitbok om konspirationsteorier också. Jag tror att det skulle behövas. Vi skulle alla behöva en sån vitbok för att få oss att tänka ytterligare ett varv kring de här frågorna. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Superintressant. Och då ska jag presentera resten av panelen. Vi har Karin Noomi Karlsson som kommer från Vetenskap och folkbildning. Jesper Strömbäck är professor i journalistik och kommunikation, expert på politisk kommunikation. Fredrik Konander är analytiker på Myndigheten för samhällsskydd och beredskap och dessutom har lite extra koll på Sveriges psykologiska försvar.
Och Mika Heitinen är universitetslektor inom retorik och har lite extra koll på retorik. Och jag skulle vilja fråga er, om vi börjar med Karin till exempel. Hur ser du konspirationsteorier? Vad har du för erfarenheter av att möta konspirationsteorier och propaganda på nätet? Oj, det är jättespännande. Föreningen som jag jobbar för, vetenskap och folkbildning, är ju ganska hårt ansatta av just konspirationsteorier då. Från exempelvis alternativmedicinare, nynazister, lite annat löst folk som tycker att vi sätter käppar i hjulet för dem. Vi jobbar ju ganska hårt med att försöka informera allmänheten om exempelvis vådan av att använda sig av alternativmedicin som inte är beprövad. Det är ganska vanligt med vaccinationsmyter, det känner ni säkert till. Det är mycket diskussion just nu i och med att man har fått mässlingsutbrott. Och det är snack om att det går ju en myt här kring om att MPR-vaccinet då skulle orsaka autism hos barn som blir vaccinerade. Det är en myt och den är helt enkelt bevisad vara en myt därför att den bygger på en enda undersökning som drogs tillbaka av författaren själv som erkände att den byggde på falska underlag. Men den fortsätter att leva sitt eget liv på nätet och det är sånt som vi jobbar med att försöka informera allmänheten om vad som är rätt och fel och att vara källkritisk, att söka egen kunskap, att försöka hitta kunskap hos fler än en källa och att försöka värdera de källorna man hittar. Så för er är de här konspirationsteorierna väldigt levande, ni möter dem lite hela tiden? Det finns ju en konspirationsteori om att WOF, då, vetenskap och folkbildning, helt enkelt styr Socialstyrelsen som i sin tur styr regeringen. Så jag är en av Sveriges mäktigaste personer. Mycket bra. Det är nästan verkligen en fråga. Ja. Fredrik Konander, du som är på en myndighet istället för då en ideell organisation, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Vad är din erfarenhet av liksom konspirationsteorier och propaganda? Vad ser ni? Vad möter ni? Ja, då kanske jag ska börja vara den tråkiga myndighetsföreträdaren här då. Vi är ju då en myndighet som sysslar med krishantering och samordning vid olika typer av kriser. Det vi kan säga att vi kanske inte tittar så där väldigt mycket på konspirationsteorier, men desto mer på propaganda, påverkanskampanjer och liknande. Och vi kan konstatera att det här är en verksamhet som har exponentiellt ökat de senaste åren. Vi såg det från början egentligen först i händelserna vid Ukraina, den illegala annekteringen av Krim, och hur det sedan har förändrat hur nyhetsrapportering sker med, ska vi kalla det för, tämligen riktad kommunikation i olika nyhetsmedier. Vi ser också olika terroristorganisationer som kommit fram till att det här är ett väldigt bra sätt att föra fram sina budskap, att försöka rekrytera nya medlemmar, att bege sig till olika länder och där bedriva någon form av terroristverksamhet. Men vi kan ju också se att det finns ett väldigt starkt behov av att samordna myndighetsinformation där vi då har olika typer av hjälpmedel för det, till exempel krisinformation.se där, ska vi säga, medborgarna alltid ska kunna hitta en korrekt och samständig myndighetsbild av vad det är för någonting som händer. Och då ska jag göra reklam här. Vi har just skapat en ny app, krisinformation.se, som finns både då för iOS och för andra operativsystem. Ladda gärna ner den, ni som inte har gjort det. Men vi kan också se behovet av att samordna information. Kommer ni ihåg Häglaredshändelserna här som var för knappt ett år sedan i maj, den här masten som föll? Det blev ju väldigt många händelser den veckan och då blir det ganska mänskligt egentligen att man försöker sätta en röd tråd från olika händelser och sen gör det till ett samband. Och då kan ju fantasin eller ens vilja att skapa en normal bild för sig själv driva en fram till slutsatser som blir felaktiga. För när man väl, om man har lite kyla i magen, så kunde man ju faktiskt komma fram till att huvuddelen av de där händelserna, det var ju faktiskt uppdatering av mjukvara som sker i alla normala samhällen för att säkerställa funktionalitet. Så vi ser en utveckling, men man ska inte heller överdriva den, utan det gäller att ha lite kyla i magen. Och om man tittar på den här propagandan då, för det har varit extremt mycket nyheter de sista tiden om någon sorts propagandakrig mot Sverige, mot Europa. Det kan vara lite svårt att få känsla av hur mycket av nyheten om propagandan som i sig
är liksom propaganda eller konspirationsteorier. Kan du säga någonting allmänt om hur propagandaflödet i Sverige ser ut och varifrån det kommer? Man kan göra en liknelse att om det som var riktat mot oss tidigare, om man kan likna det vid en ficklampa så blänkte det lite då och då. Nu ser vi att i olika händelser så finns det statsaktörer som har en vilja att utmåla Sverige som ett väldigt otrevligt land och leva i ett system i förfall där vi inte klarar av de grundläggande skyldigheterna i samhället. Och det vet vi alla att det är en tämligen falsk bild av verkligheten. Men det finns vissa statsaktörer som känner att det här är någonting som man vill driva framåt. Mm. Och du, Jesper Strömbäck, som ju forskar om journalistik och kommunikation. Hur ser dina erfarenheter ut? Vilka konspirationsteorier och propaganda ser du och har erfarenheter av? Alltså när det gäller just konspirationsteorier så är det jag framförallt möter. Det är konspiration av medierna och journalistiken. Den här bilden av att alla medier, alla etablerade medier och etablerade journalister ingår i någon slags, har ett hemligt samarbete, en konspiration för att mörklägga vissa delar, tysta ner vissa saker, för att ge vissa bilder av verkligheten. Ibland i lite så att säga, mer utarbetad form, då man verkligen talar om en mörkläggning och försöker ge bilden eller påstår att det finns hemliga protokoll som bevisar hur medierna samarbetar. Ibland är det lite så att säga, mindre utvecklad form där man bara anklagar medierna för en systematisk bias åt det ena eller andra hållet utan att, så att säga, de anklagelserna har stöd i forskning. För det är klart att man kan ju kritisera svenska medier för väldigt mycket, men det finns en skillnad mellan en legitim mediekritik som det finns skäl att ägna sig mer åt än vad vi kanske gör idag till då de utvecklade konspirationerna där man tror att alla medier är likadana och samarbetar på något sätt. Sedan ska man ju komma ihåg i det här sammanhanget att gränserna mellan konspirationsteorier och propaganda och desinformation är ju väldigt flytande. Den stora förändringen som har skett i takt med att medielandskapet har förändrats, det är ju att det har blivit enklare än någonsin för den som vill att sprida, om man nu vill kalla det propaganda eller desinformation eller bara väldigt vinklad information. Det har också blivit en större risk därmed att vi som vanliga medborgare råkar snubbla över information som på det ena eller andra sättet är felaktig, missvisande, har ett politiskt syfte. Det gör ju att ansvaret för vilken information vi tar del av landar mycket mer på oss som individer. Samtidigt så har vi som individer en tendens att föredra information som bekräftar våra egna verklighetsuppfattningar och åsikter. Och det där gör att vi är mycket bättre på att vara källkritiska när det är någonting vi inte håller med om. Men vi är väldigt dåliga på att vara källkritiska när det är någonting som vi vill tro på. Är det så att den här kritiken mot medier, är det alltid samma kritik? Är det alltid samma typ av rapportering som kritiseras? Är det alltid samma människor som kritiserar media eller är det liksom väldigt brett? Det finns väl vissa mönster, men det beror lite också på vilken tid vi talar om. En återkommande anklagelse är ju att medierna är politiskt partiska. Och nu under de senaste åren, eller de senaste 10 åren, så har det väldigt mycket handlat om att svenska medier är vänstervridna. Men går vi tillbaka till 90-talet så var ju diskussionen väldigt mycket att medierna var högervridna. Då skriver Maria Pia Boetius i sin bok Mediernas svarta bok, och det var från det hållet som mediekritiken kom. Om att rapporteringen var partisk, nu kommer det från höger. Det som är den gemensamma nämnaren är att medierna är inte partipolitiskt neutrala när de rapporterar om politik. Där finns samtidigt ganska mycket forskning om det, men det är väldigt svårt att få genomslag för den forskningen. Jag förstår. Och Mika Hitanen, du är ju expert på retorik och forskare inom retorik. Och jag vet att du vill visa några bilder också för att liksom illustrera lite grann utav dina erfarenheter. Men kan inte du berätta lite grann om vad du möter och hur du ser på propaganda? Ja, det handlar ju om påverkan, och vi kommer inte ifrån det att det finns enskilda personer och grupperingar och stater och organisationer som vill påverka oss på olika sätt. Och det som det handlar om ur vår synvinkel som medborgare är ju förstås att kunna kritiskt hantera den information som vi möter. Och samtidigt som våra möjligheter att sprida falsk information nu är mycket bättre än förr, så är också våra möjligheter att granska mycket bättre idag. Så att det finns ju en balans där för den som vill. Och det är ju frågan om vi har tid och intresse att gå in och titta kritiskt på det som vi möter. Det kan vara väldigt svårt att göra det ibland. Man kan också påverka genom bild, och vi ska se om vi får fram någon bild här. Här har vi en pärm från en bok som jag inte har läst. Gluten och mjölk, källan till moderna sjukdomar. Så påverkas du av maten, de vita gifterna. Tror ni att den här boken kommer att ge en balanserad bild av sitt ämne?
Men samtidigt, bara att vi har sett den här, så ett frö. Kanske det verkligen är så att det finns något farligt med gluten och mjölk. Eller hur? Och problemet här är då det att det kräver ganska mycket sakkunskap för att verkligen sätta sig in i det här och förstå varför det påstås att det är ett problem med gluten och mjölk. Och det kanske är det i viss mån, men frågan är det verkligen för mig och ska jag upphöra med mjölk och gluten bara för att det kan vara skadligt för någon? Jag hänger ihop med det en lite suddig bilk, men Oatly fälldes ju faktiskt i domstolen för sin marknadsföring där de gick ganska hårt ut emot mjölk. Att mjölk ju är egentligen avsett för baby cows, som de sa, och inte för människor. Medan havredrycken då är speciellt framtagen för att ha en optimal energibalans just för människor. Men den reklamföringen förbjöds alltså då av mjölklobbyn, som Oatly säger. Och där anar man en konspiration bakom då att man får inte säga något negativt om mjölk för det är så stora pengar som ligger bakom. Skolfotograf, ett skolporträtt. Där är jag. Ja. Så kan det bli i en klass där alla bär burka. Humor fungerar ju också i propaganda. Och om vi har skrattat, om folk har skrattat åt något sånt här, så är det ju på gränsen till att vi förlöjligar också. Och om man lyckas med det så har man ju vunnit en del. Vi tycker att det här är något främmande för oss. Så det kan verka väldigt harmlöst, men det kan ändå gå ganska djupt i och med att det går förbi den här kritiska, analytiska förmågan och vi skrattar åt en främmande kultur och hur löjligt det är. Det här är en webbsida som faktiskt finns, ligger ute där, Captain Euro, Europas superhelt. Det är en webbplats som ska förklara varför Europeiska unionen är väldigt bra. Och här är de med olika karaktärer. Vi har Pythagoras och Erik och Captain Euro och några till. Det är tänkt för ungdomar först och främst. Men här förklaras hur allting hänger ihop på ett fantastiskt sätt inom Europa. Hur allting är nästan som en idyllisk värld. Och det har fått en del på webben. Om ni googlar så ser ni då kritiska kommentarer kring det här. Och det här är ett försök att mörka alla de problem som ligger bakom. Det här är egentligen en välmenad informationskampanj ursprungligen. Och det var den sista bilden som jag hade där. Men om jag får säga bara en kort sak ändå om påverkan, så det är egentligen på tre sätt som vi ser inom retoriken sedan Aristoteles hur man påverkar. Det ena är med att hantera fakta, att vrida och vända på dem på ett sätt som främjar det som jag vill få fram. Och det andra är att hantera trovärdighet på olika sätt. Hänvisa till olika källor eller experter eller mig själv eller på något sätt. Och det tredje är ju känslor. För varje ämne väcker känsla på något sätt och det kan man också manipulativt använda. Och det görs ju naturligtvis väldigt mycket i propaganda då, retorikens elaka syster, om vi säger så. Ja, precis. Om man tittar på liksom hur världsläget ser ut precis nu, så har ju faktakollande blivit extremt inne. Det debatteras väldigt mycket. Det har också blivit väldigt mycket i internationella medier som har satt igång stora faktagranskningssatsningar. Mycket av det kommer ju på grund av det amerikanska valet, eller det har på något sätt blivit en startpunkt på det. Så hur ser ni på den liksom nuvarande supersatsningen på faktagranskning? Är den effektiv? Är det en bra grej, Jesper? Alltså, grund och botten tycker jag det. Om man går tillbaka till mediernas och journalistikens demokratiska funktioner, så brukar man säga att journalistikens viktigaste uppgift är att tillhandahålla sådan information som människor behöver för att fritt och självständigt kunna ta ställning i samhällsfrågor. Historiskt sett innebar det att journalistikens uppgift var att gå ut och hitta den information som människor behöver för att fritt och självständigt kunna ta ställning i samhällsfrågor och rapportera om det. Men nu har vi en situation där det finns väldigt mycket information ute där redan. Och då blir det en viktigare del av journalistikens uppgift att kontrollera den informationen. Så att jag tycker det är bra, och exempel som viralgranskaren tycker jag är ett lysande exempel på hur det kan göras på ett bra sätt, där man plockar upp sådant som faktiskt har fått ett liv på nätet. Men det finns också en balanspunkt någonstans där man kan ägna sig för mycket åt det, och jag funderar ganska mycket när det gäller den amerikanska situationen och Trump, där de amerikanska medierna gång efter annan måste borra sig ner i huruvida det är sant det som han har påstått senast, om det nu är att Obama har avlyssnat Trump Tower eller någonting. Och då är det ju massa saker som inte rapporteras samtidigt. För någonstans är journalistikens resurser begränsade, någonstans är mediernas format begränsade, så någonting väljs bort. Och det är en risk. Den andra risken är ju att man gör det väldigt mycket nu i början.
Men att man slutar granska vad Trump säger och hans påhitt, hans lögner om en månad, om två månader eller om tre månader. Att uthålligheten inte finns där. Och där menar jag att journalistiken behöver fundera mycket mer om hur man ser sin roll i det här nya informationslandskapet. Hur mycket ska man ägna sig åt att kontrollera? Hur ska man undvika att man fastnar i fällan, att man gör det just i början men inte har uthålligheten? För det kan få väldigt negativa konsekvenser om man slutar göra det. För tystnaden kan ju också ses som ett godkännande. Ja, och sen så kan man tänka att det finns en risk att man hamnar i att människor, precis som Claes sa innan, kanske inte vill höra. Man kanske slutar lyssna helt enkelt på media som bara säger att man har fel, som inte stämmer med sin egen världsbild och sådär. Hur känner ni andra i panelen? Ser ni några problem? Ser ni någonting som kanske inte är så himla bra med just den här väldigt aktiva fakta- och källgranskningen som pågår just nu? Först och främst, jag delar din uppfattning här, men jag måste säga också att det här är någonting som inte får med en dagsfluga, utan det här är ju någonting som måste bedrivas över tiden. Det här är en generationsfråga egentligen. Vi genomför ju undersökningar vid MSB tillsammans med andra myndigheter, du kallar för 18-årsuppdrag, där vi bland annat ställer frågor kring det här, och de svar vi får indikerar att vi har en del att jobba med. Jag tror att just när det gäller källkritik och ett kritiskt förhållningssätt till information, det är ju någonting som måste påbörjas väldigt tidig ålder. Skolan har en extremt viktig uppgift här, och det borde finnas med alla läroplaner då att man just ska ha ett källkritiskt förhållningssätt till det. Men det finns ju också myndigheter som har ett ansvar för att hantera de här frågorna. Om man tittar till exempel på Statens medieråd, de har ett långt utbildningsprogram som vem som helst kan ta del av på sin hemsida, just för att man ska öva sin egen förmåga att hantera olika typer av källor, styrka, svaghet och så vidare. Så det finns mycket hjälpmedel där ute. Mm. Hur ser du på det, Claes? Jag håller definitivt med om att skolan har ett jättestort och viktigt arbete här framför sig. Jag är ute ganska mycket och pratar i skolor om bland annat konspirationsteorier och om destruktiva sekter. Som båda två kan man säga innefattar detta, att kunna granska kritiskt ett budskap. Eleverna är oerhört dåligt förberedda på detta, och jag möter alltid rätt många som tror på oerhört mycket bizarra saker. Man känner att där har inte skolan tagit sitt ansvar. Jag känner att fler journalister borde vara ute också i skolorna och berätta hur man jobbar och hur källkritik egentligen bör fungera. För folk är ju nyfikna, och de som är konspirationsteoretiskt inriktade, de anser ju att de är källkritiska, fast då åt annat håll. Och det måste man ta vara på och visa liksom hur ser det ut och vad är verkligheten bakom detta egentligen. Det är inte så lätt. Mm. Nej, det förstår jag verkligen. Det är en utmaning. Karin? Men sen ser man också ett problem i svallvågorna här efter amerikanska presidentvalet, men även efter det senaste svenska riksdagsvalet. Och det är ju alla de här olika typerna av fallasier som flyter omkring i sociala medier. Exempelvis lite skämtsamma, roliga bilder på politiska meningsmotståndare som är till för att visa hur dåliga de är. Det blir tyvärr ofta motsatt effekt, och det kan man ju se, tycker jag i alla fall, på opinionssiffrorna som bara stiger och stiger för vissa partier på högerkanten. Ju mer man försöker slå på dem, desto mer sympatisörer får man helt enkelt. Det blir lite grann underdog-perspektiv, och många i den här svansen tycker synd om vissa partier på högerkanten. Och även i amerikanska presidentvalet ser man ju samma funktion där. Flyter omkring ganska mycket med memes och liknande på nätet som är till för att göra ner Trump då, och den nuvarande administrationen. Vilket egentligen bara stärker dem då hos personer som kanske egentligen inte är så insatta, men som tar parti för dem för att man tycker att det blir obehagligt när man försöker göra ner dem. Lite en vändning av den här humorn som Mika pratade om. Precis, det blir lite omvänd psykologi där, och det är inte helt ofarligt och oproblematiskt. Nej, Mika, du? Ja, det var prat om faktakoll här, och jag ville bara påminna om att förutom skolan då, så vid universiteten så är det ju hörnstenen i vår verksamhet att kritiskt granska fakta. Ingen studentuppsats blir godkänd om det inte finns en notapparat med hänvisningar till varifrån man hämtat den information som man lyfter fram i uppsatsen. Och det är ju ett tips som vem som helst kan använda sig av, att om någon påstår någonting som verkar lite för konstigt eller för bra för att vara sant, så är det ju antagligen det. Och då gäller det ju att efterfråga någon slags belägg
Ja, du påstår det här. Ja, mjölk är skadligt för alla människor. Varför? Har du någon forskningsresultat att gå på, eller det finns några undersökningar eller konkreta exempel eller någonting liknande? Och är de i så fall då representativa och så vidare? Och det här är ju grunden i all vetenskaplig verksamhet. Så det är ju inget mysterium hur vi kommer fram till vad som gäller och vad som inte gäller. Det finns ju metoder för att nå fram till vad som är rimligt och trovärdigt i olika sammanhang. Jesper, du... Ja, det finns ju inom psykologin brukar man tala om... Alltså... När vi processar information så kan vi göra det med olika motiv, med olika mål. Och ett mål kan ju vara att ha rätt. Vi vill veta hur någonting faktiskt är. Vi vill ha rätt. Och så därför försöker vi ta in all information som vi kan som är relevant utifrån det. Men en annan motivering är ju att få rätt. Motiveringen att få rätt är någonting helt annat. Och då stannar man gärna när man möter information som bekräftar de egna åsikterna och verklighetsuppfattningarna. Och i det sammanhanget så är det ju ett problem att människan... mer eller mindre per definition är något av en kognitiv latmask. Det är rationellt, för vi kan inte processa all information. Vi måste stanna någonstans. Men det gör också att vi tenderar att stanna när vi känner att vi har förstått någonting. Mm. Även om vi kanske inte har förstått det. Och i det medlemskap vi lever i nu, där det är väldigt mycket information som flyter omkring, så finns det en risk att vi känner oss informerade utan att vara det. Och till det ska man då lägga på att det har ju blivit enklare för människor som har den motiveringen. Att söka sig direkt till informationskällor som bekräftar de egna verklighetsuppfattningarna och åsikterna, om det nu är vilka man följer på Twitter, vilka man är vän med på Facebook eller vilka forum man är på. Och är man då ett sånt sammanhang där de här grupperna blir väldigt åsiktshomogena, så man väldigt mycket exponeras för information som går ut på det ena eller andra, om det nu är att en viss diet är bra eller dålig, eller invandringspolitiken är bra eller dålig, eller vad det nu kan vara, så är det väldigt lätt att man ta till sig den informationen, därför att man möter den väldigt mycket, det upprepas och det stämmer med sin åsikt och verklighetsuppfattning. Och då fördjupas ens övertygelse om att detta är riktigt. Och säger någonting annat, så måste det vara att de har något dolt syfte bakom det, att de inte går att lita på. Mm, precis. Karin, du? Just när man möter människor som kommer med befängda påståenden, precis som Mika pratade om här, då gäller det ju att skjuta över bevisbördan på den andra personen helt enkelt. Om jag träffar på någon som hävdar att nej, men vaccin orsakar autism, då får jag säga helt enkelt, vad har du för källa på det? Det är det man måste börja göra helt enkelt när man springer på den här typen av påståenden. Fredrik, du ville komma in. Ja, jag skulle bara vilja haka på här egentligen vad vi säger. För att mycket av den här påverkan som vi ser riktar sig mot den enskilda individen, då är det också den enskilda individen som måste ha vad det vi kallar för en grundläggande psykologisk försvarsmur runt omkring sig själv. Alltså förmågan att kunna hantera det här och fundera en, två, tre gånger till innan man trycker på retweeta eller när man likar någonting i social media. Vad är det för någonting? Vem tjänar på att jag sprider det här vidare? Alltså bygg din egen psykologiska försvarsmur. Var källkritisk. Tillämpa källkritiken vi lärde oss i skolan. Och på universitet också. Och du som ju delvis jobbar med liksom hela landets psykologiska försvar. Hur ser ni på hur man kan förstärka det här utåt och er liksom myndighetsroll i det här? Ja. Först och främst så skulle det vara direkt larvigt att tro att en myndighet skulle kunna skapa en motståndskraft i hela samhället. Åter, det här är individens verklighet vi måste ta oss an. Det här är någonting som är en generationsfråga som kommer ta tid att hantera. Men ju mer vi diskuterar det här och ju mer vi väcker opinion kring det, och tycker att det här är fantastiskt, det här med källkritikens dag, ja, då skapar vi grunderna för att vi ska kunna bygga vidare på det här och göra det lite mer avancerat. Nu börjar vi närma oss en liten avrundning här. Jag skulle vilja ställa en fråga till var och en av er. Som är som att om man som privatperson, om jag som privatperson är på nätet i någon sorts bred. Och jag ser någonting som, du vet, det stämmer verkligen med hur jag vill att världen ska vara. Det stämmer så himla väl med vad jag tror på, hur jag ser på världen, vilka som jag ser, vad jag ser som positivt, vad jag ser som negativt. Men jag ser den här saken som jag verkligen vill tro på, precis som Jesper pratade om det här, att jag vill verkligen stanna här. Jag vill verkligen vara i detta. För det är väldigt lätt att förkasta konspirationsteorier som inte stämmer med det man tror på sig själv. Men om man hittar den här grejen som man bara, ja, alltså jag vill ju det här. Jag skulle gärna vilja ha ett tips var från var och en av er på vad man kan tänka på, vad man kan göra i den situationen. Skulle du ha lust att börja, Glas? Alltså, kill your darlings är det handlar om. Det man som mest tror och övertygar om själv måste man alltid utmana.
Jag har gått till den fällan som både som journalist och som undersökare av UFO-rapporter, vilket jag gör på min fritid. Jag har sett, där har jag svaret. Jag samlade till och med 7 stycken av Sveriges främsta robotexperter vid ett tillfälle för att bekräfta det jag redan visste. Och jag hade fel. Och de hade fel. Så jag har lärt mig the hard way att jag är inte facit. Karin? Vi kan alla falla i sådana fällor och vi har alla fallit i sådana fällor och kommer att göra det. Men sök information på fler än ett ställe om du hittar någonting som du tycker är bara wow, det här är precis det jag vill tro på. Och försök gärna tänka efter ett varv extra. Vad är det här för en källa som jag använder mig av? Är det en privat blogg? Ja, då kan det vara precis vad som helst som publiceras där. Det är ju inte på något som helst sätt faktagranskat. Mm. Jesper? Ja, vad finns det för oberoende fakta som ligger under i den här informationen? Vad finns det för oberoende fakta att granska det? Och det andra som jag vill lägga till också. Fäst större uppmärksamhet vid det som bygger på generell statistik eller generell forskning och som inte är anekdotisk bevisföring. För ofta tar vi till oss anekdoter väldigt mycket snabbare. Man har ett exempel på ditten eller datten och helt plötsligt så förstår man allting. Men det säger inte lika mycket som är generell statistik. Hittar du en aktör som erbjuder enkla lösningar på komplexa problem, granska den aktören extra noga, för jag har aldrig varit med om de enkla lösningarna som fungerar på komplexa problem. Och Mika, ja, två ord då, retorik och tendens. Ofta avslöjar retoriken någonting av texten. Om det är någon som väldigt, väldigt starkt hävdar någonting så och precis en sak utan att ta i beaktande också andra saker, att det inte finns en bredd utan att det är ganska smalt och det går ganska hårt på, då ringer varningsklockorna och då är frågan, finns det en tendens i den här, hos den här källan? Så det är ett sätt att pröva källor. Vilken är tendensen? Vad vill den här källan? Vill den påverka oss i någon särskild riktning? Och det kan ibland vara väldigt svårt i forskning att veta vilka källor som är tendensiösa och vilka som inte är det. Men det är den frågan man måste ställa. Ofta är det intressen som ligger bakom. Och sen, det kan vara okej att ha ett intresse bakom, men då är frågan, har de verkligen bemödat sig om att titta på saken brett och beakta åsikter som går emot och för och kommer från olika håll? Om retoriken är väldigt enspårig, så då har vi en stark tendens hos källan och då är det bättre att titta på en annan källa också innan man fattar beslut. Titta alltid på en andra källa och tro inte på de enkla lösningarna och tvivla alltid på sig själv, känns det som att det blev en sammanfattning. Tack så fantastiskt mycket för panelen för att ni ställde upp. Det är jättekul att vara här.